Operation Java är ett projekt från arrangörsföreningen Brukebaljan tillsammans med Höglandets Airsoftförening. En del av er har troligtvis sett det postas på Facebook om Operation Java. Det var från början ett litet tankeprojekt, en idé om ett live som skulle ske den här våren. Ett live, ett nutida high fantasy live blandat med Airsoft. Projektet har växt massor, så vi har skjutit upp det till nästa år vår. Tanken är helt enkelt att skapa ett live där vi är i nutid. Vi har fem fraktioner, fem high fantasy fraktioner. Orsaken till att vi tar nutid är att det underlättar såna här saker som att tält och matlagning. Sedan slänger vi in airsoftvapen. Vi håller på att bygga fraktioner som bygger på klassiska high fantasy raser. Det kommer upp en hemsida inom kort. Det står en del information redan nu på Facebook där man kan läsa om fraktionerna och om tankarna. Man får jättegärna följa oss. Vi kommer upp med hemsidan och gå in där, vara med på forumen. Så jag ser fram emot krypskytte, alver och självmordsbombar, goblins med mera. Det ska sägas att orsaken till att det är ett krig är det viktiga för det här livet. Det heter Operation Java. Det är kaffebrist. Alla vet att när världskriget väl bryter ut så beror det på att kaffet tar slut. Alla de här raserna, alla olika varelser är extremt kaffeberoende. Så när kaffet tog slut så bröt kriget ut. Ja, ni kan tänka er själva. Och sen tänker jag inte säga något mer. Ni får jättegärna prata med mig här ute. Jag sitter i steampunkhörnan, har massor att berätta, massor roligt att berätta om de olika raserna och fraktionerna. Men syret är lågt här inne. Tack för mig.